Åklagaren ställer frågor. Varsågod. Ja, Jimmy, lite kort om dig bara. Du har ju bott på Frän, är du? Ja. Hur länge, minns du när du flyttade dit? Ungefär alltså. Jag bodde väl där ett år kanske. Ett år? Ja. Och det var du och Billy som bodde där då? Ja. Ja. Nu bor du inte där? Nej. Nej. Du har annan bostad förstås? Ja. Ja. Jag tänkte på nu. Har du någonsin, jobbar du nu någonting? Jajamän. Du gör det, ja. När börjar du med det? Ungefär alltså. Inte exakt det. Sex månader sedan kanske. Sex månader sedan. När du bodde på Fränö, hade du något jobb då? Nej. Var du arbetslös hela tiden? Ja. Ja. Och Billy hade inget jobb? Nej. Vad var anledningen att du bodde på Fränö? Du hade ingenstans att bo, eller var det? Ja, delvis. Delvis då? Ja. När du och Billy bodde, vad sysslade ni med på dagarna då? Ja, det. Va? Vi skruvade väl och sånt där. Ni fick dem bara dagarna att gå hit? Ja. Och skruva, säger du, vad menar du då? Och bilar och bilar. Skotrar. Och... ja. Var det, hjälpte ni folk att laga bilar? Ja. Är det så, man? Ja. Ja. Och åt oss själva då. Vad sa du? Och åt oss själva. Ja, er själva också. Ja. Hur länge har du känt Billy? Ungefär. Ja, bra länge. En barndomskamrat? Ja. Ni har känt varandra många år? Ja. Ja. Innan du flyttade dit måste jag vara ganska nära vän med honom redan då. Ja, det var jag väl. Mm. Och träffade du Tova någon gånger? Ja. Kan man säga att du kände Tova? Kan man väl göra. Det kan man göra. Ja. Innan, kände du Tova innan hon varit ihop med Billy? Nej. Visste inte vem hon var då? Var det tack genom Billy du lärde känna? Ja. Hände det ofta Tova var på Frän? Ja, det var det väl. Det var det väl. Hon var av och till alltså. Ja. Ja. Hände det ofta att Billy var så att säga hemma hos Tova? Eller? Ja, det var det också. Det hände. Ja. Så att, hände det ofta då att du var hemma? Alltså du fick vara själv på Frän om han var där då? Ja. Det hände. Hur pass vanligt var det då? Ja. Ja, det är svårt att svara på, du förstår. Till och från. Så. Till och från. Ja. Under det här året då? Var det någon, så att säga, märkte du någon förändring i relationen mellan Tova och Billy om man tar från årsskiftet nu då, runt nyår eller sånt? Ja, det var väl lite på av... Vad menar du då? Ja, det var lite tveksamt det där. Ja, förklara. Om de var tillsammans eller inte då. Jaha, var det, när fattade du att det var det? Ja, det började bli så. Svårt att säga. Ungefär då? Ja, det kan jag inte komma ihåg. Du kan inte säga exakt? Nej. Men du uppfattar det som att det varit lite tveksammare på något sätt, eller är det så jag ska förstå det? Ja. Mm. Kände du till att Billy var misstänkt för misshandel av Tova? Nej. Det fanns ju en anmälan, du. Ja, det har jag hört. Nu vet hela Sverige om det, men visste du det så att säga, när du bodde där att det fanns det? Nej. Ingenting sånt. Om jag frågar, håller på samma tema, hade du, när du... så att säga, var på Fränö och Tova var det. Noterade du om det var något bråk mellan dem någon gång? Nej, det var det väl inte. Det var det väl inte? Du har inte märkt? Jag har märkt alla. Du har inte märkt något. Är du ärlig nu så att du säger inte så här bara för att du kommer till det? Ja, det är det. Ja, det gäller ju att du är det. Om vi nu hoppar till, du vet den här helgen. Ja. Så att säga, den här fredag, lördagen och söndagen. Ja. Om vi säger så här, då kan du berätta, vad var det som hände då? Vad gjorde du om vi börjar på fredagen redan? Kommer du ihåg den? Det kommer jag inte ihåg. Det minns du inte. Ja, men då lämnar vi den, då tar vi lördagen då. Det var ju cruising lördagen. Det var. Ja. Kan så. Du berätta, vad var det för din del? Om du börjar berätta vad du hände för det. Vad du kommer ihåg av den lördagen innan ni var på cruising? Ja, jag kommer ihåg att vi var på gården och skruva. Och vilka var det då? Ja. Ja, det var väl jag och Billy. Ja, och Anton då. Ja. Och Berglund. Ja. Ja. Så kommer jag inte ihåg om det var någon fler. Ni är där och skruvar då? Ja. Ja, vad händer sen? Får vi för oss att vi ska supa då. Ja. Då åker vi till Iggesund och hämtar sprit. Mm. Vilka är som far dit då? Ja, det kommer jag inte heller ihåg. Men, ni hämtar sprit i Iggesund? Ja. Ja. Sen då? Ja, ni åker ni tillbaka till Fränö?
Ja, vi köpte groggvirke på vägen tillbaka. Ja, på vägen till Fränö. Ja. Mm. Och sen är tillbaka till Fränö. Ja. Mm. Och så, ja, sätter en gång slutet där då. Nej, alltså. Eller vad gjorde ni sen då? Jag för mig fortsatte skruva. Ni fortsatte skruva? Mm. Vad hände sen då? Ja, sen efter några timmar då började jag väl röra oss där liksom. Ja, jag tänkte, nu hjälper Hedman. Kommer du ihåg att han kommer dit? Ja. Ja. Kan du berätta, vad var det med det då? Om det nu var så mycket med det. Ja, han hade blivit utkastad. Jaha. Så tog han med husvagn och allting dit då. Ja, känner du Hedman? Ja. Lika väl kompis som med Bille. Ja. Hedman kommer dit? Ja. Ja. Vad händer? Hade han blivit utkastad, sa du? Ja. Ja. Och vad gör han då när han kommer dit då? Ja. Han ställer husvagnen förstås? Ja, han ställer husvagnen på täkten då. Ja, ja. Och... Vad händer sen då? Ja. Fortsätter väl skruva. Ja. Ja, sen börjar klockan närma sig. Ja, 9. Mm, så är det 9? Mm, vad händer då? Ja, då åker väl jag och Grinch iväg då. Vart åker? Han och Hedman skulle prata då. Ja. Om vi stannar där bara en stund. Du säger Grinch, vem är Grinch? Ja, det är Anton. Anton? Ja. Mm. Ni åker iväg för att de skulle prata? Ja, de ville att vi skulle åka därifrån. Vem var det som sa till det då? Ja, vad ville då? Jaha, vad säger han då? Ja, vad sa han då? Att han ville prata med Hedman själv. Ja, och ni ville han att ni skulle åka då? Ja. Han sa åt er att åka? Åker i svängen. Jaha, ja. Och vart tog ni vägen då då? Ja, vi åkte runt i Forsa typ. Åker runt? Ja, Näsviken också. Jaha, så nu ute och åker på bygden om jag får uttrycka det. Ja. Ja, för länge. De skulle prata då då. Mm. Ja, och ungefär hur länge var ni ute och åkte då då? Ja, det kommer jag inte ihåg. Nej, det kan förstå. Men hur fick ni reda på när ni fick komma tillbaka då? Ja, Hedman skrev att du skulle hämta han. Skriver Hedman det? Mm. Vad gör ni då då? Jag åker tillbaka och hämtar han. Jaha. Och var du säker på att det var bara du och Grinch som var där? Du var Anton? Nej, och Jennifer var med honom, tror jag. Ja, så ni var tre då? Och så Berglund. Berglund, ni var alltså fyra då? Och är det alla fyra som åker runt så här då? Ja. Så att det var inte bara du och Anton? Då? Nej. Men ni alla fyra åker tillbaka? Mm. Ja, och vad händer då då? Ja, då ska vi plocka upp Hedman på gården. Mm. Och sker det då? Vad sa du? Händer det då? Ja. Ja. Och vad händer sen då? Ja. Vi skulle på cruising. Ja, exakt. Ja. Ja, får ni dit? Vad sa du? Åkte ni på cruising? Ja, det gjorde du. Jag tänkte stanna där. Jag var i Delsbo då. Jag tänkte på det. I samband med att ni hämtar upp Hedman, var du in någonting i huset då? Ja, jag var in och sket. Jaha, så att ni stannar på gården, sen springer du in i huset? Ja. Ja. Märkte du om det var någon inne i huset då? Nej. Du märkte inte det? Nej. Var det mörkt där, eller var det tänt, eller hörde du någon musik eller något? Nej, jag hörde ingen musik eller något. Ingenting? Uppfattar inte som att det fanns någon i huset? Nej. Hörde ingen ljud? Bakvägen liksom, för dörren fram var ju låst. Du går alltså fram, den normala ingången var låst. Ja, så du går bakvägen. Ja. Vad kommer du in för väg då? Då kommer jag in i köket. Jaha, är det via någon altandörr då? Ja. Så du går alltså bakvägen via altandörren. Ja, går du på övervåningen eller är du på nedervåningen? Nedervåningen. Mm. Men du uppfattar inte som att det var någon där? Nej. Var det släkt i huset eller? Ja. Det var det nedsläckt i kök? Ja, alltså det såg inte ut som att det var någon hemma. Nej. Fick du tända upp för att gå dit? Eller tände du upp när du gick in? Ja, det kommer jag inte ihåg. Det minns inte. Nej. Men det här tar inte så lång stund. Nej. Nej. Och du går in och sedan går du tillbaka till bilen sen? Ja. Mm. Och då, vad händer? Åker ni till Delsbo sen? Ja, då kör vi mot Delsbo, exakt. Mm. Hade du druckit någonting i kväll? Ja. När började du dricka minst ungefär? Typ när vi åkte runt
och vänta på Hedman. Då hade du egen sprit eller delade ni på spriten? Jag hade en egen. Hur mycket hade du? 70 tror jag det var. 70? Mm. Så du hade en egen 70 tror du? Ja. Ja. Och den började du dricka av när du åkte runt i Näsviken och det här du beskriver? Ja. Är det så jag ska förstå det? Mm. Okej. Okay. Och sen åker ni mot Delsborg? Ja. Mm. Ja, cruising, alltså det är någon fest där. Ja, det är bilträff. Bilträff. Mm. Ja, ni deltar i den då? Ja. Händer det något särskilt där eller? Nej. Ja, Hedman blir inblandad i något bråk. Ja, det vet jag. Ja, det kommer du ihåg. Alltså. Ja. Så var det. Ledde det till att ni fick sticka tidigare eller var det påverkade det något ert sällskap på något sätt? Ja, alltså vi var ju där ett tag innan han började bråka. Ja. Men sen åkte väl när han började bråka då, typ. Aha. Var det det som gjorde att ni for därifrån då? Ja, så började det bli dåligt med drag där. Det vart ingen fart där? Nej. Så ni tänkte att ni åker iväg? Ja. Mm. Ja, kan du berätta vad hände då då? Ja, vart skulle ni åka då då? Ja, det blev att vi åkte till stan då. Ja, men varför gjorde ni det då? Ja, för att det brukar ju vara drag där också. Liksom. Jo, men hade du kontakt med Billy då då? Ja, jag skrev till honom och frågade om vi kunde komma hem då. Mm. Minns du vad du fick för svar då? Nej, inte på rak arm. Nej, men minns du innebörden vad han svarade då? Vad han menade? Att vi inte fick komma dit. Ni fick inte komma dit? Nej. Minns du varför han inte fick komma dit då? Ja, jag förstår att du ordagrant inte kom ihåg sms. Det kommer inte jag ihåg vilka jag skrev igår redan. Nej, jag förstår det. Det är inget konstigt ihåg med det. Kommer du ihåg? Men ni fick inte komma dit? Nej. Nej. Och tanken var, du skulle väl dit och sova antar jag? Ja. Mm. Och Hedman hade husvagn där? Ja. Mm. Minns du ungefär, är det här på natten? Då? Ja, det är nog ett, två tider. Då. Ett, två tider. Ja. Blir ni överraskade av det? Hur menar du då? Ja, jag menar om man inte får komma hem så blir man väl lite överraskad? Ja, det blir man väl. Det borde, så skulle jag bli om inte jag fick komma hem. Det blir man väl. Det vart det? Ja. Började ni fundera över vad var det nu då? Eller vad var det som gjorde det då? Jag skrev att det var någon ludde där. Ludde? Ja. Mm. Ja. Och vad led, du säger att ni åker in till stan? Ja. Vart, det här var på natten då? Mm. Vad gör ni inne i stan då? Ja, vi står väl och snackar med folk. Ja, och vart håller ni till då? Ja, jag tror vi stod under Lens. Vad sa du? Vi stod under Lens. Under Lens? Och Lensgaraget där? Ja. Aha. Fanns det fler människor där då? Ja, det gjorde det. Det fanns, kommer inte ihåg vilka det fanns. Nej, men det behöver inte. Ja. Du säger att ni står under Åhléns där. Ja. Är tanken att ni hoppningsvis ska kunna åka till Fränö då? Eller vad är tanken? Ja, tanken var väl det. Jaha. Men det blir ju inte så. Nej. Kommer du ihåg att du pratade med Billy i telefon? Ja. Ja. Minns du hur många gånger du gjorde det? Nej, det kommer jag inte ihåg. Minns du om det var fler än en gång? Nej, det minns jag inte. Men en gång vet jag. Ja, kan du berätta om det samtalet då? Ja, så att han skulle ringa upp om 10 minuter och flåsa. Och flåsa? Ja. Skulle du ringa om 10 minuter? Eller jag, han eller jag kommer inte ihåg. Någon skulle ringa igen om 10 minuter? Ja. Vem är det som ringer? Är det du som ringer honom eller han ringer dig? Ja, det kommer jag inte heller ihåg. Nej, men du kommer ihåg att ni har ett samtal? Ja. Ja. Och vad skulle samtal? Du säger att han flåsade? Ja. Ja. Jag har ju en föreställning om hur man flåsar. Men han var alltså andfådd. Ja, exakt. Mm. Var det väldigt så att det är väldigt tydligt att han flåsar och är andfådd, eller? Ja, alltså, det hördes ju väl. Det hördes väl. Frågar du honom, vad är det med dig som är andfådd? Vad flåsar du? Nej, jag hann inte göra det. Hann du inte? Nej. Minns du vad han säger till dig då? Typ att någon av oss ska ringa upp om 10 minuter. Då. Ja, ringer någon upp om 10 minuter då? Ja, det tror jag inte. Eller ja, jag vet inte exakt. Nej, jag förstår det. Men varför skulle ni göra det då? Ja, det vet jag inte. Vi vet inte det heller. Nej. Men du kommer ihåg att han flåsade alla. Ja. Ja. Och vill i stort sett att ni skulle ringa upp om 10 minuter. Jajamän. Ja. Vad är din uppfattning att ni inte fick komma dit då? Ja, det var väl att Ludde var där då. Ja, om vi håller oss till Ludde nu. Det är mycket prat om Ludde. Vet du, vem är Ludde menar? Hampus Lundin då. Hampus Lundin? Ja. Och känner du Hampus Lundin? Ja. Och hur väl känner du Hampus Lundin? Ja, ganska så bra. Ganska så bra.
Ja. Visste du om att Hampus Lundin skulle dit? Nej. Nej. Vad var det som fick dig att tro att Hampus Lundin var där då? Ja, han skrev det sms. Han skrev sms. Ja, så att han skriver då att nu använder han ju inte det, det står Lödde. Ja. Men för, är det alltså för dig Hampus Lundin då? Japp. Mm. Hampus Lundin sa då att du kände. Ja. Om jag förstår dig rätt så är inte du vidare förtjust i Hampus Lundin. Nej. Vad är anledningen till det då? Jag skjutsade mycket och grejer, jag orkar inte med det här liksom. Vad sa du? Jag skjutsade runt och grejer, det orkar jag inte med liksom. Nej, men vad är det som gör att du har skjutsat honom då? Ja, jag har väl umgått som han tidigare. Jo, jag förstår det. Men har han nästan på något sätt haft något möjlighet att tvinga dig att skjutsa honom på något sätt? Då, eller? Nej, men det har väl varit lite skraj på honom. Ja, var det? Ja. Mm. Gäller det, var det du eller var det någon fler än du som var det? Ja, det vet jag inte. Nej, men jag tänkte, du hade ju fler kompisar i bilen. Uppfattar de honom? Jaha, ja. Ja. Jo, det var det väl. Vadå? Att de var lite skraj på honom. Eller ja, oh, de orkade inte skjutsa runt på honom heller liksom. Så det var ingen som var vidare förtjust i honom? Nej. Nähä. Och ni uppfattar det som att han var där då? Ja. Ja. Så då sket vi åka dit då liksom. Ja, vart tog ni vägen då istället för då? Ja, då skrev jag till bilden typ att vi skulle åka till Bergland och sova istället då. Kristoffer. Mm. Minns du om du fick svar på det då? Nej, det kommer jag inte ihåg. Ja. Visste du, det här är ju på natten. Ja. Hade du någon aning om att Tova var där då? Nej. Nämnde Hedman någonting om att Tova skulle ha varit där? Nej. När fick du första gången reda på att Tova hade varit där då? Ja, när vi blev utsläppt då. Utsläppt? Ja, från anhållningen då. Jaha, så att det hade inte nämnts någonting. Hade du inte en aning om att Tova hade varit där efter att förrän polisen släpper dig då? Nej. Ja, men är det ingen som berättar på söndagen för dig om det då? Ingenting sånt eller? Jo. Ja. Ja, vad fick jag reda på efter liksom? Vad då efter? Att hon hade varit där. Och, men inte på den kvällen jag. Inte på natten, lördag natten menar du? När får du reda på att Tova? På söndagen. Vad hände på söndagen? Ja, då bad jag oss ljuga då. Ja, men vi kanske kommer dit. Men är det först då du får reda på det? Ja. Så under lördagen vet du ingenting? Nej. Utan du tror att Hampus Lundin är där då? Eller Lundin? Ja, där då? Därför jag inte åker dit. Jag tänkte fråga dig också, du hade ju en skötter, sa du, som du hade druckit ur. När du, det här på natt, vill du beskriva vad du påverkat själv, berusad? Ja, så jag var ju berusad. Ja, det kan jag tänka mig. Men kommer du ihåg ändå det här du säger? Ja. Det är inte så att säga att du har minneslöcker eller så. Du har ju druckit en del tydligen. Nej. Nej, har du drack ur hela flaskan? Vad sa du? Drack ur hela flaskan? Ja, det kommer jag inte ihåg. Det minns du inte. Men du kommer ändå ihåg det här? Ja. Ja. Så att då slutar med att ni åker hem till Berglund då? Ja. Mm. Och du sover hos honom då? Jajamän. Mm. På söndagen då, vad händer då? Ja, då vaknar jag. Ja, det förstår jag. Och när du väl har vaknat, vad sker då? Då försöker jag fixa skjuts till Franne då. Ja, och hur gör du för att ordna det då? Ja, jag vet inte om jag ringde eller skrev. Men... Nej, vem skriver du till? Johan Pettersson. Ja, är någon bekant? Ja. Mm. Ja, och så han kommer, han, och det är inte bara du som ligger hos Berglund då? Inte, va? Nej, Hedman. Hedman och du sover hos Berglund. Ja. Betyder det att Johan Pettersson hämtar er då? Ja, han bor ju typ granne med Berglund. Ja. Ja. Men innan du åker till Frän, åker ni någon annanstans då? Att Villagatan. Aha. Hur kom det sig att ni åkte dit då? Frågan kanske till sig, men ni åker ju till Villagatan. Ja. Mm. Vem är det som, vad hände där då? Jag hämtade upp Pille då. Ja. Hur fick ni reda på att Pille var där då? Ja, för mig skrev man. Ja. Så Pille var där alltså? Ja. Mm. Har du någon uppfattning vad han gjorde där då? Varför han var där? Nej, han duschade väl tror jag. Han duschade? Ja. Så att när ni kommer till Villagatan då, är det för att hämta upp bilen? Ja. Mm. Minns du om det var i bilen eller satt i bilen och väntade på honom? Ja, vi satt i bilen. Ja, allihopa? Ja. Ja. Och satt och väntade länge innan han kom? Ja, det kommer jag inte ihåg. Du minns. Han kommer in då? Mm. Ja, då är ni alltså fyra inne i bilen då. Ja. Säger bilen någonting särskilt till er då? Nämnde han, pratas det någonting om Tova till exempel?
Jag kommer inte ihåg det. Har du ingen minne av det? Du har ingen minne. Ingenting annat som du så här efteråt säger bilden om. Minns du överhuvudtaget vad bilden säger när han kommer och sätts i bilen? Om det är något särskilt eller ja, eller sa han ingenting speciellt? Nej, jag kommer inte ihåg det. Ingenting? Nej. Åker ni till Fränö? Ja. Mm. Ja. När ni kommer, minns du ungefär när ni är framme i Fränö? Nej, det kommer jag inte heller ihåg. Nej, är det några folk fram i Fränö när ni kommer dit? Kommer du ihåg hur det var med det? Nej, det vågar jag inte svara på. Nej. Anledning för att tydligen så var Billy släktingar var det. Ja, men det kan nog mycket möjligt stämma. Ja, det var bara... Men okej, okay. Vad händer när ni kommer dit då? Ja. Vi får väl att käka efter det här. Ja, men ni åker först... Vi åker dit och kollar runt huset liksom. Vad sa du? Vi såg att dörren var bryten och grejer. Ja, ni såg att det var brytskador på huset. Ja, hur kommenterades det då? Ja, du visste väl inte, men Billy visste väl vad det var som hade hänt. Ja, han tog väl. Ja, men vad sa han om det här då? Nej, ja, det kommer jag inte heller ihåg. Nej, men sa han vilken som hade gjort dem eller varför det var brudskapet? Kommer du ihåg hur det var? Nej. Okej. Okay. Men ni går runt och tittar i alla fall då? Ja. Jaha. Är det Billy som visar er runt? Eller han har inte sett dem heller i för sig, så att ni bara går och kikar på det där. Ja. Vad gör ni sen när ni har sett det då? Ja, det är väl då vi far till stan efter där liksom. Ja. Det fanns ju någon båt där på gården. Ja. Vad känner du till om den där båten? Du har ju bott där. Ja, den låg väl på land utanför garaget liksom. Ja. Och hur länge, vet du hur länge den båten har funnits på Fränö? Ja, bra länge. Så ja, länge jag fanns den där när du flyttade dit? Ja. Jaha. Om senaste tiden, vad hade den legat då då? Inom vilken radie då? Ja, om vi tar... Om vi säger den här helgen, vart låg båten då då? Den låg här på land. På land? Ja. Och vad betyder land då då? Utanför garaget. Utanför garaget? Ja. Den, alltså, den var inte inne i garaget, utan den låg utanför. Ja, för mig bor in den sen. Ja, och innan båten hade lagts utanför garaget, vart hade den legat då då? Ute på udden där. Ute på udden? Är det ner mot vattnet? Ja. Kommer du ihåg när man flyttade båten från vatten ner från udden och upp till gården? Ungefär när det kan ha skett? Nej. Det var ju en par dagar innan, du vet jag. Vad sa du? Det var ju en par dagar innan. Ett par dagar innan. Ja, jag förstår att du inte vet om det var 3 eller 4 eller något sånt. Var du med och bar upp den? Ja. Ja, vem var du med än du då? Ja, jag och Billy. Ja, du och Billy. Jag vet jag vad. Mm. Och den la ni, några dagar innan hade ni burit upp båten från udden då, säger jag. Och lagt den på gården. Ja. Ja. Och sen låg den då, så att säga, på gården. Ja, upp och ner. Upp och ner, alltså med botten upp då? Ja. Mm. När bars den in i garaget då? Samma dag. Vadå samma dag? På lördagen tror jag. På lördagen? Nej, på söndagen. På söndagen. På söndagen. Ja, så att betyder det då att när ni kommer på Fränö nu då så bär ni in båten från gården och in i garaget? Jag kommer inte ihåg om vi gjorde det före vi käkade eller om vi gjorde det efter vi käkade. Nej, om vi bortser från det då, om det var före eller efter käkandet. Så är det antingen eller då? Ja. Mm. Så att det på söndagen båten bär sig in i garaget? Ja. Mm. Vad var det som gjorde? Vad var tanken med det då? Att den skulle lagas då. Jaha. Men var det som hade var initiativtagare till det då? Ja, bilder då. Jaha. Så att han... Tog in vatten så den skulle vi laga. Ja, ni skulle laga den. Mm. Minst om ni innan ni åker och käkar, kommer du ihåg om ni börjar pyssla med båten någonting innan eller om ni får då åt först och börja sen? Ja, vi åt först och sen börjar vi med båten. Först. Sen börjar vi. Ja, minst om ni behövde köpa någonting för att börja med båten? Ja, glasfiberspackor då. Glasfiberspackor. Så att när ni kommer på Fränö, ska jag fatta det som att ni är inte så lång stund där utan ni åker ganska fort in till stan? Ja, för vi vill äta direkt typ. Ja, ni var hungriga.
Vart åt du någonstans? Frasses. Frasses? Ja. Hände det någonting speciellt då när du var in på Frasses? Nej. Det hände väl inte så mycket på en... Men noterade du något så här? Så jag tänkte vad Hedman har berättat för oss här att Billy somnade där inne. Ja, fan. Va? Det stämmer det. Jaha, stämmer det? Ja. Jaha, så han var tydligen somnade till vid bordet när han skulle äta. Ja. Jaha, vem var det som väckte han då? Ja, jag och Hedman har för mig. Jaha, knuffade till han liksom. Ja, så att han kvicknade till då. Ja, men... ja, och då vart hade köpt den i Spacklet då? På OK. Ja, hade ni letat någon annanstans innan? På ÖB i alla fall. Hade de ingen där? Nej. Så då åker ni på OK? Ja. Vi har bilder så vi vet ju det. Men ni gjorde inget annat inne i stan än var på Frasses och köpte Spackel då? Nej, inte vad jag kommer ihåg. Nej, förstå. Ja, och sen då? Åker ni direkt från OK in på Fränö då? Ja. Mm. Och när ni kommer fram då, vad händer då? Börjar ni jobba med båten då? Ja, då börjar jag väl slipa med båten. Ja, vilka var det som ägnas åt slipandet då? Det var väl jag och Bille. Du och Bille? Ja. Men vad använde ni för att slipa båten då? Hade ni rondell eller vad hade ni? Ja, det var väl rondell. Mm. Ja, och hur länge... var det stora åren det var? Nej, alltså det kommer jag inte ihåg. Nej, men var det mycket jobb på honom då? Nej. Det hade väl gått fort. Va? Det hade väl gått fort att laga. Ja, jo, han är lagade där då? Blev det lagat? Ja, jag vet inte. Det påbörjat i alla fall. Det började. Och du vet inte om det blev riktigt klart. När ni kommer tillbaka, är någon folk kvar då? Eller var det bara ni som grabbar som var kvar på gården då? Som var där? Jag tänkte... Ja, jag tror bara vi. Du tror att det bara var. Ja. Så ni håller på att pyssla med det där ni då? Ja. Hur många är ni på gården då? Tre då. Det är ni tre då. Hedman, du och Billy. Mm. Och Hedman sa att han satt mest och tittade på han. Ja. Stämmer det? Det gör ja. Och ni jobbar då? Ja. Vet du, om vi hoppar en stund nu, åkte ni in och mer? Polisen kommer ju dit. Ja. Men innan polisen kom, gjorde ni, var ni in till stan eller Iggesund eller någonting mer? Kommer du ihåg något sånt? Ja, inte jag, men de var väl och köpte sig i Iggesund. Alltså. Det minns du? Ja. Så de var in framåt och köpte sig då? Ja. Mm. Men sen fortsatte ni med båten då? Ja. Ja. Har du någon minne av att det kommer polis dit första gången? Ja. Mm. Och vad händer då när polisen kommer då? Ja, Billy går ut och pratar med dem då. Ja, gick han ut från garaget då? Och de här poliserna, var liksom, stod de ut på gården då? Han mötte dem liksom. Men han mötte dem? Ja. Och vart står de och pratar då? Bakom huset för mig. Bakom huset? Alltså rätta huset då? Ja, alltså. Bostadshuset? Ja. Ja. Bakom, alltså på baksidan där? Ja, jag för mig det. Ja. Mm. Ja. Hur länge, är det en längre stund eller är det bara en kortare samtal? Ja, så det var väl inte så långt. Nej. Visste du då vad polisen ville fråga dig? Vi pratade med Billy om. Nej. Inte mer än att Tova var borta. Ja, när fick du reda på det då? Ja, den dagen. Va? Den dagen. Jo, och när under dagen får du reda på det? Ja, det kommer jag inte ihåg. Nej. Vem var det som berättade det för dig då? Ja, Billy. Jaha. Minns du vad han sa om det då? Nej. Fan, bara Tova borta. Ja, hon svarar inte och grejer. Nej, hon svarar inte. Nej. Och sedan då, så Billy går och pratar med polis. Kommer han tillbaks till garaget sen eller vad händer då? Och polisen åker eller vad som sker? Ja, det gör han. Sen pratar han i telefon då. Ja. Om vi kommer, du säger att han pratar i telefon. Ja. Och vilka pratar, är det med polisen han pratar då? Nej, det tror jag inte. Jag tror det var Tovas mamma. Tovas mamma? Jag för mig det. Vad får dig att tro det? Efter han berättade sen. Han berättade? Att han har pratat med Tovas mamma? Ja. Vad sa, hade Tovas mamma han pratat om? Ja, det vet jag inte. Nej, men sa han någonting om vad de hade pratat? Var de Tova, att hon var borta? Eller minns du något särskilt? Måste väl ha det. Jaha, det måste det ju inte ha varit, men...
Vad är det någonting som får dig att tro att det var det? Eller uppfattar du så? Primecrime.se. Efter han har pratat med henne, vad händer då då? Ja, det vet jag. Det kommer jag inte ihåg. Det fortsätter på båt. Ja. Sen är det ju tydligen så här att polisen ringer till Billy och även du pratar med polisen. Kommer du ihåg när det sker? Ja. Kan du berätta hur gick det till då? Vi satt väl i köket. Vilka var vi då då? Jag, Billy, Hedman. Ni sitter i köket? Ja. Och vad är det som händer när ni sitter där då? Ja, polisen ringer då. Ja, och vem ringer de till då? Billy. Ja, och Billy pratar med polisen? Ja. Ja. Vad händer sen då? Hör du vad han säger då till polisen? Nej, jag kommer inte ihåg vad han sa. Men... men vad händer när Bill har pratat klart då? Ja, då sa han väl att de skulle ringa upp här för mig. Va? Jag för mig att de sa att de skulle ringa upp igen. Skulle han eller de? De. Ja. Gjorde de det då? Ja. Ja. Och pratar de med Bill igen då? Ja. Ja. Och sen har ju du pratat med dem. Ja. Det stämmer väl. Minns du vad du sa till polisen? Nej. Men kommer du ihåg ungefär vad du sa till polisen? Ja, inte när jag pratade med dem i telefon. Nähä. Pratar du lite tyst om du? Inte när jag pratar. Inte när jag pratade med dem i telefon. Nähä. Om jag frågar dig så här då. Sa Billy åt dig någonting vad ni skulle säga till dig? Ja, han sa att vi skulle säga att vi hade varit där då. Jag och Hedman under kvällen. Ja, och när säger han det då? Ja, innan de ringer upp igen då. Innan de ringer andra gången? Och vad sa han att ni skulle säga då? Att vi hade varit där hela kvällen. Sen ja. Att Tova hade åkt därifrån. Vi hade varit och köpt groggvirke. Ja. Och vad skulle, ja, var det du skulle säga? Ja. Eller var det något mer också? Nej, det där jag kommer ihåg alldeles. Jaha. Så att när ni sitter i köket, då vill Bill att du ska säga det till polisen? Ja. Mm. Och det sa du det till polisen då? Ja, det gjorde jag säkert. Mm. Fick du någon förklaring till varför du skulle säga så till polisen då? Nej, så att vi hade samma historia allihop då, typ. Ja, ni skulle... Det var det som var tanken, att ni tre skulle berätta samma sak då? Ja. Mm. Då kommer ju nästa, varför skulle ni göra det då? Ja, det vet jag inte. Jo, det, du har väl någon tanke på varför du skulle säga så? Vad var idén med det då? Ni ljög ju för polisen. Ja. Ja, och då frågar man sig, varför skulle ni göra det tror du? Ja, det är det jag undrar. Ja, men du gjorde ju, du ljög ju för dem. Ja. Ja, tänkte du inte på så här, varför ska jag ljuga för polisen nu då? Alltså, du säger ju, du erkänner ju här att du, så säger ju du till polisen. Ja. Och då tänker jag så här, ja okej, det gör du ju. Men tänkte du inte så här, undrar varför jag ska göra så då? Jo, det var ju där jag tänkte. Ja, vad tänkte du då? Ja, varför jag skulle ljuga då. Ja, och vad kommer du på då då? Att Tova borta då. Jo, det visste vi. Var ju ja. Det var ju där de höll på att forska. Man börjar ju fundera då liksom. Och vad börjar man fundera över då? Ja, vad som hade hänt då. Mm. Du visste ju att det som du hade sagt hade ju inte hänt i alla fall. Nej. Så var det väl. Mm. Ja. Kände du... Var det ingen av dig och Hedman som hade någon tveksamhet för det här? Att göra så här då? Jag vet inte. Jag kommer inte ihåg det. Är det om jag säger så här då. Det kan jag ju förstå. Ni är kompisar med bilden. Ja. Är det det som gör att ni ställer upp på det här? Ja, det var det nog. Det var det. Ja, det är ju ingen, egentligen en ganska normal förklaring till varför du gör så här. Ja. Sen då, när ni har pratat då med polisen. Ja. Ja, blir det någon diskussion er emellan och liksom, jaha. Ja, men liksom nu är Tova ju ändå borta och liksom, vad har vi sagt? Nu har vi ju ljugit och sådär. Var det någon sån diskussion er grabbar emellan? Nej, inte vad jag kommer ihåg. Nej, hur tyckte du kändes när du la på lun då? Eller lämnade över lun till nästa? Eller när du hade sagt det där? Ja, det. Vad jag förstår så kommer polisen dit sen igen. Ja. Ungefär hur långt det tar det från att du har pratat. Minns du hur långt det tog?
Nej, det kommer jag inte ihåg. Minns du vad du gjorde från att du har pratat med polisen tills de åker upp på gården sen? Satt väl i garaget. Ja, vad gjorde ni där då? Höll på att fixa med båten då. Jaha. Så att den där båten, den liksom kom... Då går ni tillbaka och börjar fixa med båten. Ja. Det är lite grann... Jag funderar framöver... vad är det som... Du har ju varit på fest. Ja. Billy kan ju knappt hålla sig vaken då han äter hamburgare. Vad är det som gör att ni är så angelägen att hålla på med båten då? Ja, nej, det har jag inte vet. Ja, du var ju där och höll på med. Ja. Man kunde ju tänka sig att... Alltså formen hos er var väl inte den bästa för att hålla på med en båt? Nej, jag har kunnat göra det, men han såg inte ut att kunna göra det. Vadå kunna? Billy. Vad såg han inte ut? Han såg nog inte kapabel till att göra det. Han satt i halvsov då. När han höll på med båten? Ja, men hur liksom... Satt han på en stor och slipade båten? Eller ja. Jaha, och så somnade han till då liksom, eller vadå? Ja, nickade till ibland så här. Jaha, vad hade han, vad slipade han båten med då? Vad? Ja, vad hade jobban med? Vad hade han för verktyg eller hjälp? Ja. Då han måste väl ha använt någonting där. Ja, det var väl rondell och slippapper. Så han satt där då liksom och höll på att somna med slippapper i hand då? Ja. Jaha, ja det verkar inte så, men han ändå kämpar på liksom. Ja. Reagerar inte du över det då? Nej, inte så speciellt. Ja, man har ju kunnat tänkt sig så här. Vi lägger ner det här och går upp och lägger oss. Eller vi går in och sätter oss och fika. Eller gör vad som helst. Det låter ju liksom... Ja, men inte allmänt tänker man ju så. Ja, man vill ju göra något liksom. Jaha, men liksom just det då. Men okej. Okay. Vi hade ju planerat att laga båten så. Jaha, när hade ni planerat det då? Ja... Några dagar då, när vi tog upp han liksom. Mm. Det var i samband med det. Ja, vad du vet då så troligtvis så håller ni på fortfarande med båten då. Ja. Och så kommer polisen dit då. Kan du beskriva, vad är det som händer? Ja, där? Anton kommer dit innan polisen. Innan kommer Anton? Ja. Ja. Vad händer nu särskilt när Anton kommer? Nej, inte mer än att vi går ut och möter han liksom. Ja, och så pratar med han då. Ja, och när, ja, vad händer sen då efter att han har kommit? Stannar han kvar där? Ja. Vad gör han? Deltar han i båtarbete eller är han bara där? Nej, han har inte gjort så mycket innan polisen kommer. Så ganska snart kommer polisen? Ja. När polisen kommer dit, och vad gör de då? Ja, vad händer då då? Ja, de pratar väl med oss en och en. En och en? Tog de undan er? Så de tog dig på ett håll och Bill ut annat och Hedman på ett. Ja. De tog er åt varsitt håll liksom. Och du pratade med en av poliserna då? Ja. Mm. Ja. Fråga han vad som har hänt fortfarande eller pratade du med polisen om då? Ja, det kommer jag inte ihåg, men jag vet att han förhörde mig i alla fall. Ja, han förhörde dig. Och du berättade samma sak? Som jag sa i telefonen. Ja. Ja. Mm. Och sen får ni åka med på polisstationen? Ja. Mm. Och så, ja, får ni komma in där och bli avvisiterad och instoppad i en cell och sådär. Ja. Och sen hålls det ett nytt förhör då sedan då naturligtvis, dagen efter. Vad jag förstår så höll du kvar vid den versionen ett tag till då. Ja, det gjorde jag säkert. Va? Det gjorde jag säkert. Varför så? Det gjorde jag säkert, säger du. Ja, men jag kommer inte ihåg det. Nej, men du tar det för givet att du skulle ha gjort så. Nej, eller jag vet inte. Du vet inte. Nej. Vad var det som fick dig att berätta den rätta versionen då? Ja, jag ville inte sitta där inne. Nej. Det var det som var huvuddelen, att du ville komma ut från polisen då? Ja. Aha. Du tänkte inte så här att man kanske skulle berätta sanningen så vi fick veta sanningen vad som hade hänt med Tova då? Ja. Det blir ju i för sig ganska beaktansvärd skäl. Ja. Att sanningen om Tova kommer fram. Mm. Eller tänkte du mer att du skulle hjälpa bilden? Nej. Va? Nej, jag tänkte inte. När du funderar på det här nu när jag frågar dig då. Vad tycker du om det här nu då? Ditt eget agerande? Ja. Knäppt. Ja. Är lite skämmas eller? Ja. Är det så du ser på det? Mm. Jag tänkte på det. Du har ju bott där på Frän nu. Ja. Du måste ju ha, du och Billy har ju liksom, ja, jag förstår att ni inte var någon par, men ni har ju bott tillsammans där. Ja, det har ni ju gjort. Ja. Hur liksom, ja, ni hade tydligen ingen jobb någon. Nej.
Så alltså, hur gick dagarna på Fränö? Sov ni länge på morgonen? Det gjorde vi. Ja, när klev ni upp ungefär då? Ja. Ja, men jag förstår att det var inte samma tid, det begriper jag, men ungefär. Ja, det. Oftast efter 12. Efter 12. Och var det båda det likadant då? Ja, det var väl till och från. Till och från, ja. Det fanns ju en tunna på gården. Ja. Du vet det. Vad användes den till? Alltså nu var det en sån här eldningstunna jag kallar. Ja. Ja. Vad använde ni den någonting? Och elda sopor då. Sopor? Ja. Hur ofta händer det att ni gjorde det? Ja, på vintern var det typ. På vintern? Då var det ganska mycket mer oftare. Ja. Alltså så att säga, ni använde inte soptunna utan elda soporna då? Ja. Det var ju ingen vinter. Hämtning där liksom. Nej, men nu var det här i maj. Ja, hade det så att säga vintern slutat då, eller hur var det då? Ja, det kommer jag inte ihåg. Nej. Om de använde den, men ibland eldar vi där då, och inte orkar gå upp till vägen. Nej, nej, så ibland hände. Men vad var det för någonting som eldades då? Ja, det var väl mest sopor. Sopor. Har du eldat kläder där någon gång? Nej. Vet du om du har eldats kläder där? Nej. Vad betyder nej? Att jag inte har vet. Du vet att jag inte har eldats några kläder. Du har inte eldats några kläder. Så att, nu kan man ju säga så här. Nu kan ju Bill elda kläder utan att du vet om det. Ja, det är mycket möjligt. Ja, men vad du vet så har du inte eldats kläder. Nej. Är det så jag ska förstå ja, dig? Ja, exakt. Jaha. Har du varit med om att man har gjort så med kläder? Ja, du eller Bill. Ja, ibland blir ju kläder trasiga så man vill inget ha kvar. Nej, jag har inte varit med eldarna kläder där. Nej, nej, men man kan ju göra någonting annat. Man kan ju lägga dem i en påse och slänga dem eller något sånt. Ja, inte vad jag vet. Du har ingen minne av det. Hade du någon cykel på Fränö? Ja. Hur länge hade du haft den? Ja, ett bra tag. Jaha, hade du med dig den när du flyttade dit? Nej, den tog jag dit efter. Jaha, använde du den någon gång? Ja. Ja. Hade Billy någon cykel då? Ja. Vad var det för cykel? Blå. Jaha, var kom den ifrån då? Hans farsas tror jag. Jaha, så det var hans farsas cykel alltså? Ja, men, så stod den länge... på gården. Vad sa du? Så stod där på gården. Den stod på gården. Vet du om Billy har använt den cykeln någon gång? Nej, inte mer än att cykla runt på gården och pröva den. Cykla runt på gården och prova den? Ja, men det måste han väl ha gjort. Det är väl någonting man gör med samma cykel, kommer det? Man provar en cykel? Ja, men han lagar ju den liksom. Han lagar den? Det vet du att han gjorde? Ja. Men övrigt han använder den inte då? Nej, inte vad när jag var med i alla fall. Du har aldrig sett honom använda cykeln? Nej. Vet du, medan den tid du gick, har det förekommit att, har ni gått från Frän och in till Iggesund till exempel? Ja, jag har gjort det. Jaha, och vanligt inte det då? Ja, brist på lite ja. Jaha, så du har det förekommit då? Ja. Hur många gånger har du gjort det då? Jag förstår. Två, tre gånger kanske. Två, tre gånger då. För att du inte haft något annat att göra. Ja. Och ensam. Att jag vill till Iggesund då. Ja, ja. De gånger du har gjort det har Billy varit med dig då? Ja, en gång vet jag att han var. En gång. Ja. Men var det så att säga brist på att ni skulle ha något att göra då? Ja, då ville vi till Iggesund. Ja, ja. Ni ville inte till Iggesund. Men du har väl körkort va? Ja, nu har jag. Hade du inte det när du bodde där ute? Så att för att ta er därifrån med bil då så måste ni leja någon om ni inte ville köra olovligt. Japp. Mm. Hade ni tillgång till bilar där ute? Ja, det hade. Ni hade det i alla fall. Mm. Ja, jag tänkte också fråga dig. Kommer du ihåg om Billy hade någon fjällrämmenjacka? Japp. Kan du beskriva det? Och svart var han. Jaha. Så stod det väl fjällräven. En sån där märke? Ja. Ja. Var någon han ofta använder det? Ja, så ofta vet jag inte. Nej, men... Han använder det i alla fall. Han använder den av och till? Ja. Vet du hur länge han hade haft den jackan? Nej, det har ingen koll. Det kan jag förstå att du inte har. Men du har sett... Hade han den redan när du kom dit? Kom till Frej, flyttade till Frej nu? Ja, det är svårt att säga det. Jag vet att han har varit ett tag eller vad. Ja, du har sett honom använt den? Ja. Ja. Var det någon slags, om jag uttrycker med finjacka det där, eller vad var det? Eller hade han en lite då och då bara? Lite då och då. Lite då och då, ja. Det var väl inga speciella tillfällen? Det var ingenting, nej, nej. Utan han använde jackan helt enkelt. Ja. Ja, ja. Sen när han mekade, då hade han speciella kläder då?
Eller hade ni det? Ska jag säga. Hade det där, ja. Ja, hade Billy det, ja. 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 Vad var det för kläder Billy hade när han mekade då? Ja, det var väl svarta arbetsbyxor eller mjukisbyxor då. Ja. Och vad hade han på överkroppen då? Ja, det var en stor lövtröja eller något. Ja, men de där kläderna då, är det rätt att kalla det för mekarkläder då? Ja, så vi gjorde det. Ni gjorde det? Ja, och vad lägger man... När du säger mekarkläder, då är det någonting man bara sätter på sig när man mekar. Ja. Och så tar man av sig det när man har mekat klart. Ja. Var det så ni använde dem? Mm. Så att så fort det var inne och skruva så var den kläder på och så när det var klart så tog ni av dem. Ja. Mm. Gick Nalle omkring i Vallu på fest eller vad var i de där mekakläderna? Får inte stan eller något sånt? Jo, i stan har väl säkert åkt med dem, men inte på någon fest. Ingenting sånt, utan det var mera gjort för det. Ja. Ni hade ingen varmvatten där? Nej. Det fanns vatten men ingen varmvatten. Mm. Det betyder att ingen kunde duscha där då? Nej, det var där man fick ta sig till Iggesund och göra. Ja, och vart duschade du när du skulle behöva göra det? Jag duschade hos mormor. Ja, bodde hon i Iggesund. Och Billy, hur löste han den frågan? Hemma hos farsan sin. Han får hem till farsan sin. Ja, hur ofta så att säga hände det att han gjorde det då? Ja, det vet jag inte. Nej, det förstår, men ett par gånger i veckan eller något sånt. Ja, där och... Ja, och har du varit med om att han åkte och duschade 8 på morgonen? Nej. Ja, känner du inte igen. När brukade han förlägga duschtiderna? Och man kan ju göra det olika tider, begriper ju jag. Men var det något vanligtvis han brukade duscha vid någon viss kvällstid eller mitt på dagen? Det var det chansen typ. Jaha. Så det var ju oftast efter alla hade slutat när vi fixade skjuts. Ja, ja. Oftast var det så att ni måste ha en skjuts för att ordna det. Ja. Det lät lite opraktiskt på så sätt. Det var det. Det var ju det. Alltså ni bodde ju lite där. Var det obehagligt att bo där? Billy berättade att han ville inte vara själv där ute. Det var ju lite mörkt och ja, jag var det ligger ju avsides. Ja, jag var det där själv. Du har varit där själv. Gick det bra där? Ja. Billy berättade att han tyckte det var inte alls roligt att vara där själv. Nej, det var väl inte roligt. Men nej. Men du stod ut och göra det. Ja. När ni pratar, om vi säger nu lördagskvällen här. Så måste ju ni är ju tre grabbar som är tillsammans på söndagen. Ja. Och lite prat har ni väl vad som har hänt och Tova borta och allt det här. Nämnde Billy någon gång att han hade blivit någon som hade stulit pengar av honom? Nej. Han sa ingenting om det. Billy berättade igår att han hade haft 2000 kronor i en plånbok som hade försvunnit den här natten. Mm. Har han nämnt det för dig? Nej. Eller, det har du inte hört. Om jag säger... Har du hört den uppgiften någon gång förut att han har blivit av med pengar? Alltså just vid denna helg nu då? Nej. Nämnde Billy någon gång för dig att han hade den här natten hade hört att det var folk på gården? Nej. Han sa ingenting om det. Mm. Sa han det någonting på söndagen om att han hade haft besök av någon lödde? Ja, det kommer jag inte ihåg om han sa. Men... Var det något tal om någon lödde på söndagen? Berättade Billy för dig ungefär hur... Du säger ju att du fick reda på att Tova hade varit där. Ja. Berättade Billy för dig hur det gick till då? Hur hon skulle ha kommit därifrån då? Ja, hon hade gått ut i vägen och hoppat in någon bil. Ja, nämnde han någonting om den där bilen som hon hade åkt med? Nej, inget specifikt vad jag kommer ihåg. Ja, alltså sa han någonting vad det var för typ av bil eller vad det var för vem som körde bilen eller ja, modell, märke, färg eller någonting. Ja, jag vet inte. Kommer inte ihåg. Du är inte osäker på det. Men han lämnade han en berättelse till dig om att hon hade åkt iväg med en bil. Ja. Ja, tack. Måste jag beträda ut? Ingen fråga, tack. Ja, tack. För du har ju redan berättat att du hade med dig en 70 på lördagen där. Det stämmer, va? Ja. Kommer du ihåg om du
drack upp det? Nej, det gör jag inte. Sidan 1476. Längst ner. Primecrime.se. Mm. Varsågod. Tack. Ja, du fick en fråga av din försvarare som var med på det här förhöret. Och då sa din försvarare, ja, den enda tanke jag har, hur var det med din nykterhet? Ni åkte ju i alla fall. Och sen är det någonting som har varit ohörbart för den som har skrivit ut där. Och så står det brännvin. Och då svarade du, jag drack ju en 70s den här kvällen. Ja, jag drack ur en 70s i alla fall. Men jag vet inte om jag drack upp den. Nej, okej. Okay. Ja, det står i alla fall. Jag drack ju en 70s den här kvällen. Hur mådde du dagen efter? Jag var väl bakfull. Hur bakfull då? Ja, det kommer jag inte ihåg. Nu måste du prata lite högre igen. Ja, det kommer jag inte ihåg. När du hade druckit den här alkoholen då? Ja. Det är väl svårt att förklara kanske, men hur full skulle du vilja beskriva att du var efter att ha tryckt i dig spriten på natten där? Ja, så jag kommer ihåg bra med grejerna. Ja, men om du försöker beskriva ungefär hur full du var. Ja, inte så jättegalas var jag väl inte, men... Nej. Jag är inte nykter heller. Nej, okej. Okay. Men det är det du minns, så att säga. Ja. Sidan 1452, mitten. Mm, varsågod. Det börjar med att förhörsledaren frågar dig, nej, men att varför ni åkte till Njutånger? Och då svarade du, ja, men alltså det vet jag inte. Jag var så jävla full, jag. Ja, jag fick inte komma tillbaka till gården. Nej, men jag tänker just på det här. Jag var så jävla full, jag. Ja, det var jag. Ja, du var det. Ja. Men jag kommer ändå ihåg. Ja. Ja, du har berättat om din cykel och sen att Billys cykel gjordes i ordning. Kommer du ihåg när ungefär den gjordes i ordning då? Nej, det har jag ingen minne av. Men kommer du ihåg vilket år det var? Var det här året? Ja. Var det på vintern eller vad? Alltså bara på ett ungefär i förhållande till... Det var väl på våren. Det var på våren, ja. Kommer du ihåg, ni var ju tillbaka när ni hade varit ute en sväng och Billy skulle prata med Hedman. Ja. Kommer du ihåg hur det var med Hedmans nykterhetsgrad när ni hämtade honom? Jag sa att han hade druckit en grogg för mig. Ja. Inget mer. Men har du någon minnesbild själv av hur han var, så att säga? Ja, han var inte full. Nej, han var inte full. Nej. Sid 1447. Strax under mitten. Ja, vänta, ska jag se. Strax under mitten. Rörsledaren frågar hur Hedman är. Och Hedman... På 1477. Nej, 47. 47.
nu stämmer inte det här. 14, 17, 1, 5, 4, 7. Nej, 1, 4, 4, 7. Mm. Nu får jag fram den. Nu har den hängt sig. Skillnad i sidnumrering kanske. Jag vet nej, inte. Det är datorn som trasslar lite ibland bara. Mm. Varsågod. Ja, tack. Förhörsledaren säger så här till dig. När ni hämtar upp Hedman. Ja, säger du då. Och det här är alltså efter att ni har varit ute och åkt och ni ska hämta Hedman och sen åka iväg på krossingen, så att du är med på vad jag menar då. Ja, säger du då. Hur är han då, frågar förhörsledaren. Och då svarar du full, full och glad. Ja, så han var väl början på att bli full i alla fall. Ja, okej. Okay. Sen undrar jag, du sa, jag kan ha hört fel, men du berättade lite om Hampus Lundin. Jag uppfattade att du sa någonting om att någon var skraj för Hampus Lundin. Stämmer det? Ja, så jag var väl det. Ja, kan du berätta varför? Ja, nej. Alltså, ja. Jag vill, han har väl skjuts och grejer. Men det är så jävla kul. För jag ska ju bara ta en sväng och så får man ut hela natten och grejer. Ja, men vad är det som gör att du var skraj för honom? Ja, jag kan ju bli arg. Och vad händer när Ludde blir arg då? Ja. Det blir riktigt elak. Ja, men beskriv gärna. Det är faktiskt betydelsefullt. Ja, han skulle väl lika gärna kunna slå mig. Ja, okej. Okay. Är det något annat han skulle kunna göra? Nej, alltså, nej. Men du var rädd för att ja, få stryk eller för ja. bli slagen helt enkelt. Sen undrar jag, ni hade någon kompis i Jättendal som det hände något med. Förstår du vad jag är inne på då? Ja. Vad hände med honom så att vi vet att vi pratar om samma? Ja. Påverkade det? Kommer du ihåg när det var på ett ungefär? Nej, det var inte. Nej. Men jag vet att han tog liv av oss allvar. Var det i år, eller? Det var det. Ja. Reagerade Billy på det på något vis, eller? Ja, det vet jag inte. Inget du kommer ihåg nu? Nej. Sidan 1460, precis i mitten. Där då? Nu ser jag. Ja. Mm, varsågod. Ja, det där inleds tidigare i förhöret med att polisen har frågat dig om Bille har pratat med dig om olika saker. Och sen säger du så här då, säger du så här. Ja, så han har ju inte sagt så mycket. Förut så berättade han allt för mig, men jag sen våran polare gick bort, då blev det jag, då har det blivit tystare liksom. Känner du igen det? Nej. Nej, okej. Okay. Är det något som du på något sätt kan, om du inte känner igen det så kan du kanske inte utveckla det heller? Nej. Nej. Den här båten, om du tänker efter, hur kom den upp ifrån sjön till den här platsen, den här planen utanför garaget? Vi lastade upp på en släpvagn.
drog han med bilen. Ja, okej. För jag tyckte nämligen du sa att ni bar upp den, men jag kanske hörde fel förut. Men ni lastade den på en släpvagn? Ja. Ja, okej. Har du någon minnesbild av någon reparation av någon bil där åt någon annan, Roger Pettersson och fjäderbenslagring som skulle bytas? Ja, ja, ja. Nu när du säger det. Ja, kommer du ihåg när det var? Ja, det var ju den där helgen. Ja, kommer du ihåg vilken dag det var? Söndag, va? Den där Roger Pettersson, han bodde en bit bort, tror jag. Nej, jag vågar inte säga vilken dag det var, men jag vet att vi gjorde detta någon. Ja, hade ni varit i skick att byta någon fjäderbenslagring på söndagen, tror du? Nej, kanske var på lördagen. Ja. På söndagen sen då, när du fick veta att Tova var borta, blev det något prat om eller funderingar om att på något vis åka och leta efter Tova, försöka göra någonting? Ja, så jag kommer fan inte ihåg. Jag kanske hade, det finns angivet i förhör där du ska ha sagt att det var funderingar på det, men vart skulle ni leta och så vidare? Ja, det är mycket möjligt. Ni hade inga soppapengar, känner du igen det? Ja. Ja. Kommer du ihåg om Billy sa någonting kring det här med att leta efter Tova? Ja. Jag kommer inte ihåg. Då är det sidan 1488, det sista stycket som alltså inte är bara en rad. Vad sa du, stycket som är? Det är det stycket som är ett stycke, det är inte bara en rad, utan det sista riktiga stycket nerifrån. Frågan är, vad sa Billy kring det här med att leta efter Tova? Ja, det börjar där. Varsågod. Ja, förhörsledaren frågade dig då, vad sa Billy kring det här med att leta efter Tova? Och då svarade du så här, ja, han sa ju likadant han också, var ska man börja liksom? Det är ju så, vart ska man börja? Man kan ju inte börja gå och knacka dörr och grejer. Vare sig hon är där eller inte så kommer ingen att säga att ja, här är hon. No. Det här betyder att ni har pratat om. Att funderat på om ni skulle kunna leta, har jag förstått. Ja, det är mycket möjligt. Ja. Ja, du tillstod ju själv att du kände igen det här med att ni hade ingen soppa pengar till bilen och det. Kommer du ihåg vad Billy hade för kläder på sig sista gången du såg honom? Det måste ju alltså ha varit strax innan ni drog ut för att ta en sväng, när Billy pratade med Hedman, som jag förstår då. Nej, det kommer jag fan inte ihåg. Ingen minne alls? Nej. Mekabyxor kanske. Ja, om jag säger att i förhör har du sagt mäckarkläder, jag har för mig det. Kan det stämma? Det kan nog stämma. Det. Och vad skulle det... Kommer du ihåg något mer om hans klädsel då? Nej.
Kommer du ihåg vad han brukade ha för tröja på sig när han meckade? Ja, du kanske redan har sagt det, men... En röd. Luvtröja. Röd luvtröja. När du säger att du tror att han hade meckakläder på dig, skulle det kunna vara den tröjan eller skulle det kunna vara någon annan tröja? Det skulle nog kunna vara den. Det skulle kunna vara den. Användas. Vad sa du? Den brukar ju användas. Ja, okej. Okay. Sen undrar jag, i det där sammanhanget med meckakläder, för vad har ni gjort på dagarna där ute, du och Billy? Ja, det är inte så mycket mer än att skruva. Spela dator. Vad sa du? Spela dator. Ja, men det har varit mycket skruva. Och då undrar jag, om ni inte har haft något annat för er en dag, kan man tänka sig att ni har gått med meckarkläder hela dagen då, när ni har varit där ute? Alltså, det vet jag inte. Det har man ju säkert gjort. Men... Ja, jag frågar inte efter det här tillfället, utan... Jag vågar inte säga det. Nej, men det skulle kunna vara så att, ja, att ni har gått med meckarkläder en hel dag. Att vi skulle ha skruva men inte blivit av liksom. Vad sa du? Att vi skulle ha skruva men har inte blivit av liksom. Ja, men om ni har börjat mecka då till exempel en dag. Ja. Har ni haft pauser i meckandet och så gått ut och mecka igen? Eller står ni och meckar hela dagen? Ja, men till och från. Ja, men om ni har varit flera svängar ut och meckat, har ni bytt om då när ni har slutat mecka? Eller? Nej, då har vi suttit inne eller åkt iväg eller... Ja. Med meckakläderna på så fortsatt, eller? Ja, så ibland åkte jag iväg mina kläder eller vad. Ja, okej. Känner du till på vad sätt Billy och Ludde känner varann? Var det finns, om det finns någon koppling, tänker jag. Så menar du. Ja, har de haft något, ja, om vi får kalla det gemensamt intresse då, eller något sånt där? Ja, det har väl haft. Jag har väl haft samma intresse, ja. Och vad pratar man för intresse då? Ja, knark då. Knark? Ja. Ja. Sen funderar jag på, du har ju berättat lite grann om eldtunnan där. Ja. Och om jag har förstått dig rätt så vintertid så har ni eldat alla sopor i den där tunnan. Är det riktigt? Är det rätt? Ja. Ja. Och sen tror jag du sa någonting om att det har förekommit, ja, det har väl eldats lite grann på sommaren också. Ja. Men då funderar jag så här. Om, nu kanske inte är så, men om du skulle haft något klädesplagg som du ville kasta när du bodde där ute. Vart skulle du gjort av det då? Ja, det vet jag inte, för jag har inte fått tanken att kasta några kläder. Jag har inte så mycket kläder. Men hade det funnits någon naturlig plats att göra av klädesplagget i så fall? Nej. Ja, det är väl där i rummen. Det är väl där i? Ja. I tunnan, okej. Okay. Vart ska jag annars kasta? Ja, nej, det är därför jag ställde frågan. Sen en sista fråga också. Du har ju bott med Billy ett år där ute. Ja. Och jag har fattat att ni var väl kompisar innan också. Japp. Ja. Och du har träffat Tova. Ja. Har du någon gång märkt om Tova haft synpunkter på vilka Billy skulle få träffa och umgås med? Nej. Ingenting sånt? Nej. Nej. Har du märkt någonting om crime.se? Något bråk? Tjafs? Nej. Nej. Ja, då stannar jag där. Mm. Då efter här är slut.